Men det är bara att gå dit och sätta sig, öppna hjärtat. Men jag tycker det är svårt att förstå vad ni säger. Måste man läsa på innan eller något? Men du kanske är lite dum i huvudet. Ja, så... ja. Nej, det men alltså, nej då, man behöver inte alls läsa på, utan du öppnar hjärtat och älskar musiken. Det finns så mycket text i musiken. Ja. Det gör ingenting om man läser på, om man är måttligt dyslektisk också. Nej, okej. Okay. Det här programmet kommer jag att minnas. Det gör jag med, kan säga. Ja. Då tänkte jag att ni skulle få köra en duell, eller en duett, vad man kallar det. Vad sägs om Fritjof och Carmen Zita? Vad tycker du om det? Kan du den? Ja, vi får se. Hej! Vi kör den. Hey. Okej. Situation i programmet när du pratade med Loa Falkman så berättade du att det kan vara svårt att förstå opera. Ja. Han svarade, du kanske är dum i huvudet. Ja. Vad tänkte du då? Jag tänkte så här, sa han precis det där? Och sen så tänkte jag, shit vad rolig han är. Alltså, vi har ju hållit på och skämtat ända sedan han kom. Han är ju typ den galnaste, roligaste som jag har träffat typ någonsin, han är sjukt kul, och jag är väldigt glad för att det behövs i ett program att det är någon som bara spräcker hål på lite, det är kul, det är liksom, det är tv, det ska hända lite saker, så jag är väldigt, jag tyckte det var bland det roligaste under det här programmet faktiskt.